Tack, fru talman. Till att börja med vill jag säga att vi givetvis står bakom alla våra reservationer, men för att vinna tid yrkar jag bifall till reservation 2, 5, 7, 13, 14 och 18. Jag vill också tillägga att om det visar sig att vår reservation 13 faller så ämnar vi att i kammaren stödja reservation 11 eller 12, då båda reservationerna innehåller ungefärliga andemening som vi anför i reservation 13 och då dessa alternativ av oss anses bättre än det förslag som utskottet står bakom. Det kan väl inte sägas att den forna socialpolitiken, den som fördes innan regeringen Reinfeldt, på något sätt var vare sig optimal eller perfekt. Men det går andra sidan inte heller att säga att den nuvarande socialpolitiken bedrivs på varken ett ansvarsfullt eller ett eftertänksamt sätt. För det är ju så det fungerar. Politik handlar om att prioritera. Så för att prioritera sänkta skatter, eller arbetslinjen som Moderaterna gärna kallar det, med en samtida bibehållen mångkulturpolitik och massinvandring, så måste någonting stryka på foten. Regeringen har därför valt att smula ner arbetslöshetsersättningen och a-kassan så att människors sociala skyddsnät urholkas så pass att många individer helt i onödan vid ofrivillig arbetslöshet tvingas leva på de absoluta marginalerna. Men regeringen har inte bara nöjt sig med att skadeskjuta arbetslöshetsersättningen. Man har även valt att fastställa låga ersättningsnivåer för de som på grund av sjukdom inte kan ställa sig till arbetsmarknadens förfogande. Fru talman, det är inte svårt att konstatera att nedmonteringen av välfärden både förstärkts och accelererat under regeringen Reinfeldt. Sjuka ställs mot friska, arbetslösa ställs mot arbetsföra. Lika lätt är att konstatera detta lika dystra som tragiska faktum är att konstatera att regeringen också helt saknar vilja att förändra detta förhållande. Istället för att självkritiskt analysera och korrigera sin politik berömmer finansministern regeringens politik genom att hävda att man lyckas minska antalet personer inom transfereringssystemen med nära en halv miljon människor och dessutom har option på ytterligare 250 000 människor fram till år 2014. Om det nu bara vore så att denna minskning av bidragsberoende vore en konsekvens av att regeringspolitik verkligen varit lyckad och således skapat hundratusentals nya jobb, ja, då hade även jag stått här idag och hurrat. Nu är dock verkligheten en annan. Som exempel kan nämnas att landet för 2 år sedan hade 500 000 inskrivna personer på Arbetsförmedlingen. Nu har antalet inskrivna ökat till över 700 000 personer. Socialbidragsutbetalningarna har under regeringens 4 regeringsår ökat med mellan 3-6%. Och sysselsättningen har under den senaste 4-årsperioden ökat med 100 000 personer. Och det ska också alltså jämföras med att befolkningen ökat med 290 000 människor. Av detta skulle man kunna konstatera att regeringens politik kanske må ha minskat antalet bidragstagare från de statliga transfereringssystemen. Men det är vare sig på grund av att landet blivit socialt tryggare eller på grund av att väsentligt fler människor fått en egen försörjning. Tvärtemot har vi sett otaliga exempel på hur uppenbart sjuka och helt arbetsoförmögna tvingas ställas till arbetsmarknadsförfogande, vilket har resulterat i att man obefogat blivit beroende av försörjningsstöd och för andra resulterat i att det av socialtjänsten ansetts vara för sjuka medan man av Försäkringskassan bedöms vara arbetsföra, vilket har lett till att dessa människor helt har fallit mellan stolarna. Fru talman, som kontrast till detta och som ett led i Sverigedemokraternas strävan att återupprätta välfärden och tryggheten vill vi istället se att riksdagen ser över rättssäkerheten för den enskilda genom att göra det obligatoriskt för Försäkringskassans läkare att träffa och undersöka berörda personer innan man överprövar ett utlåtande av den sökandes behandlande läkare. Vi vill även se en höjning
av dagsersättningen för sjukpenningen från dagens 486 kronor till 643 kronor för att därigenom stärka sjukförsäkringen i grunden så att den som blir sjuk ges en rimlig chans att fokusera på att bli frisk och att därmed kunna återgå i arbete. Det är nämligen för oss sverigedemokrater självklart att sjukförsäkringssystemet ska vara utformat för individens behov, inte i första hand för regelverket i sig, så som är fallet med den borgerliga regeringens reformering av sjukförsäkringen. Sjukförsäkringen ska således utformas för att bistå de sjuka att kunna återgå i arbete. Och för det som helt saknar arbetsförmåga ska det likaså vara självklart att man ska ha möjligheten att behålla sjukförsäkringen på lika villkor. Endast ett sådant system kan upprätthålla lusten och viljan att bidra till systemet, och endast ett sådant system kan anses vara rättfärdigt ett välfärdssamhälle byggt på solidaritet och medmänsklighet. Tack. Tack. Och på Johnny Skalins anförande har Thomas Eneroth begärt replik, så Johnny Skalin får ställa sig i en av interpellationsbänkarna. Varsågod, Thomas Eneroth. Tack, fru talman. Vi har idag inför denna debatt fått upprop och vädjanden och brev från väldigt många. Och inte minst nämnde jag Handikappförbunden som anser att saker och ting behöver göras i rätt ordning. Sverigedemokraternas representant Johnny Skalin nämnde inte med ord vad som om något svar till de här vädjandena. Och en grundfråga som finns, det är ju naturligtvis både 180-dagarsregeln och prövningen mot en fiktiv arbetsmarknad. Det vill säga inte jobb som finns, utan jobb som fiktivt skulle kunna finnas. Du skulle möjligtvis kunna vara spärrvakt i tunnelbanan, även om du då just nu är sjukskriven, svårt sjuk hemma i Karlskrona eller i Trollhättan. Det där är ju regler som har fått mycket hård kritik och som vi har tyckt att man behöver förändra. Men Sverigedemokraterna tycker inte det, utan stödjer regeringen och de borgerliga partierna när det gäller att bibehålla den här typen av regler. Varför det? Tack, Johnny Skalin, replik. Tack, fru talman. Ja, jag skulle kunna tycka att det här, att vi ska frångå den här 180-dagarsregeln mest kan ses som politiska poäng från den övriga oppositionen. För att vi tycker att självklart så måste vi ha en prövning gentemot arbetsmarknaden. Däremot så tycker vi inte att den som är sjuk och dokumenterat oförmögen ska tvingas ut i arbete. Men vi anser att det var ett orimligt system tidigare under den socialdemokratiska regeringen där 140 personer blev sjukskrivna om dagen. Det var ju självklart att vi behövde en reformering av sjukförsäkringen så att man också kunde hjälpa de människor som var sjuka men som hade möjlighet att komma tillbaka och var också villiga att komma tillbaka i arbete. Tack, Thomas Eneroth, replik. Tack, fru talman. Alltså, vi ställer inte det här kravet för att plocka några billiga politiska poänger. Jag tror inte att Handikappförbundens styrelser vädjar till riksdagens ledamöter för att göra politiska poänger. Eller alla de tusentals människor som tycker att den här förändringen och regleringen behöver göras nu. Eftersom man tycker att det faktiskt är ett uppenbart fel i försäkringen. Det är ju utgångspunkten. Jag noterar att Sverigedemokraterna har samma uppfattning som de borgerliga partierna. Man tycker det är rimligt att man prövas mot en fiktiv, inte en reell arbetsmarknad. Och att det är en automatisk tidsgräns och inte en individuell prövning. Beklagar det ställningstagandet. Jag tycker att det är tråkigt att riksdagens ledamöter, oavsett vilket parti de kommer från, väljer att inte agera när det finns möjlighet att förändra sjukförsäkringen. Tack, Johnny Skalin, replik. Fru talman, om Thomas Eneroth här nu verkligen beklagar här så tycker jag att han ska stödja vår motion där vi ger Försäkringskassans läkare möjligheten att undersöka de sjukskrivna som överprövas så att vi upprätthåller rättssäkerheten i systemet, för det är det handlar om. Det handlar om att vi ska ge de sjuka som är sjuka en rättighet och möjlighet att också få vara sjuka. Att också få en möjlighet till en försörjning trots att man saknar arbetsförmåga. Men det finns också väldigt många, och har också funnits väldigt många sjukskrivna som har haft möjlighet och har haft vilja
att kunna återgå i arbete. Då ska vi också kunna ge de människorna den möjligheten. Och därför stödjer vi också 180-dagarsregeln. Men med reservation att den som är sjuk också ska få förbli sjuk. Tack så mycket. Tack. Replikskifte avslutat.